steg. Vem är djungelns kung på riktigt? Vem har svans, tass, nos och man? Säg vem tycker leker viktigt? Ja, det är Leo i sitt lekland såklart. Vem är djungelns kung på riktigt? Vem har svans, tass, nos och man? Vem kan leka hela dagen? Vem kan smyga som en katt? Vem får kramar utav barnen? Inte jag! Ja, det är Leo i sitt lekland såklart! Black.